Jag filmar lite. Ska jag filma med... Ja, ska du pussa den igen då? Här var det kliar mig. En kille under. Vilken som kudde. Jag tycker hennes kudde är skön. Är det skön? Ja. Min Pippi kudde sticker lite. Jaha, är det, hennes kudde skönare än din? Mm. Jaha. Får vi fixa din kudde då? Lugnt och fint. Hej. Jag älskar poliser. Jag hoppar med hennes lilla Jag ser mig i kameran. Ja. Jag ser ditt öga. Är det mitt öga? Nej. Hej, hej. Hej.